Damer och herrar, välkomna in till avsnitt 3 av julkalendern. Som sagt, jag kör det här live så att det här är lite stökigt. Vi kommer nu att kolla på avsnitt 3 av julkalendern. Jag har ingen aning vad det här är. Jag har fått en liten teaser-trailer. Du får inte skratta den här gången. Okej. Jag vet inte vad som kommer ske. Men låt oss kolla vad det är för något. Det sjukaste som har hänt oss, Chris Whip, det här hotellet här i London. Mamma, Whip är där. Jag måste kunna säga hej alltså. Får jag det? Mamma! Jag går nu, mamma. Det är Whippet alltså. Chris Whippet. Först! Jag är så jävla nervös. Chris Whippet alltså, vad ska man säga till han då? Han är ju legend. Alltså ingen sån fake legend. Utan en riktig legend. Vad fan är du då? Ja, tyvärr var det Whippet där nere. Tusar också. Ja. Nej men, Whippet! Har du kommit hit för att överraska mig? Whippet, jag älskar dig! Du är verkligen bäst, Whippet. Hälsningar... Adrian. Jag ska ge den här rappen till Whippet så kanske han... Kanske han i alla fall kan acceptera mig i alla fall. Chris Whippets present! Klockan är 4 på morgonen, men jag tänkte att jag skulle ge den till honom ändå. Så jag får gå och knacka på. Se vad han tycker om den. Jockey. Tack för den här. Speciellt unika kalendern. Det här var en parodi på Chris Whippet. Jag hade velat. Jag kan inte göra det. Jag hade velat göra en comparison. Side to side med hur det var. För det här var spot on. Det här var spot on. När det kom till en ren, vad ska man säga, en kopia. Jokey är, han har tydligen minne som en häst. Så det kommer bli stökigt på livestreamen. Men videon kommer bli bra. Vi kommer då se. Jävla illa. Där är ju hotellscenen. Om vi kollar på den här snabbt här. Vad har hänt alltså, Chris Whip, det här hotellet? Och här har vi originalet. Det är det sjukaste som har hänt alltså, Chris Whip i det hotellet. Här i London. Mamma! Whip i det här. Jag måste gå ner och säga hej alltså, för det. Men mamma! Jag går nu, mamma. Det är Whip it alltså. Chris Whip it. Först! Jag går nu, mamma. Det är Whippet alltså. Det är Chris Whippet. Du får respektera. Ja, det här är ju rena rama. Alltså det är picture perfect. Jag ska göra min kamera lite större så vi kan vara med på analysen på riktigt här. Det här, däremot, blev jag nästan chockad och förvånad över hur bra det här var. Det här var next level, gott folk. Hiss-scenen. Svartvitt. Jag är så jävla nervös. Chris Whippet alltså, vad ska man säga till han då? Han är ju legend. Alltså ingen sån fake legend. Utan en riktig legend. Vad fan är du då? Jag är så jävla nervös. Chris Whippet, vad ska man säga till han? Han är ju legend alltså. Ingen sån fake legend, utan en riktig legend. Vad fan är du då? Det här är sjukt. Ja, tyvärr var inte Whippet där nere. Tusar också. Ja. Nej men, Whippet! Har du kommit hit för att överraska mig? Whippet, jag älskar dig! Det här är ju, vad ska man säga? Den här scenen var inte med i min edit. Med poop. Han hade poop, Whippet. Hade poop i ansiktet, tydligen nog. Och den här klassiska Whippet. Jag vill se. Om vi jämför handstilen.
Det är nog nästan identiskt. Du är ja. Den bäst. Det är så jävla sjukt. Jävla sjukt hur spot on handstilen. Du är verkligen bäst, Vippit. Hälsningar. Adrian. Jag ska ge den här rappen till Whippy så kanske han i alla fall kan acceptera mig i alla fall. Chris Whippets present. Klockan är 4 på morgonen, men jag tänkte att jag skulle ge den till honom ändå. Så jag får gå och knacka på. Där har vi också en picture perfect. Det är Chris Whippets present. Klockan är 4 på morgonen, men jag tänkte att jag ska ge den till honom ändå. Jag får knacka på. Så det är vad tycker om att Whippet. Jokey. Du har tagit in på hotellrum för det här. För att göra en eloge till Chris Whippet. Och måste säga att det var en extremt bra rekonstruktion av händelserna som skedde i London för ett par månader sedan. Och jag tackar dig med hela mitt hjärta. Riktigt bra jobbat. Och tack. Nu är det bara att ta upp allt sånt där. Ni vet vad som gäller. Så syns vi imorgon. Fan. Jag har ballat ur.